kommer till min jul. Spelar du in? Ja. Jag ska bara med. Vart ska vi hoppa istället för där vi hoppade? Okej. Ska vi hoppa här? Ska vi campa här? Jag börjar klättra på planen. Jag tar baden istället här då. Och ingen får komma in i fotboll. Rap och hiphop. Så det var värsta kriget i Salty. Man ska visa lite noob nu. Att man är camp och campar. Vad då bra för dig? Nej, jag tror att jag ska visa lite noobigt. Nej, men jag snackar med min syster. Och skicka en sak. Ja, vi ska campa. Fast här. Du skulle inte ens klara. Måste du inte samla vapen först, eller? Då kanske jag råkar ta lite av din loot. Är du kvar i trädet? Varför gömmer du dig i trä? Men varför hoppar du inte ner då? Är det högt? Vem vill ha miniskild och 50 skild? Vadå då? Det var vi! Det var mitt. Det han kanske. Han har ju minigun. Tror inte att han skjuter ner dig då. Här, du ska få en sak. Här. Det ligger fullt av saker här åt dig. Vänd på dig. Jag har en grön AR. Tackar. Rocket launcher är min. Nej, det var min kista. Nej, men jag har rocket. Va? Jag försöker leta efter rocket. Här, du får en AR. Ja, en grön av den är min, den är min, den är min. Ja, det kom. Här, kom då! Kom då! Här! Vart är AR-en? Men, här då, ta AR-en. Inte det du har redan. Okej då, vill jag äta bara. Ville du ha en AR? Michelle. Ja, du får den.
Om ni hittar vanliga... Jag droppar åren. Om ni hittar vanliga granater, ge dem till mig. För jag älskar såna granater. Vi borde springa. Såklart är det krig här. Åh, det är ingen som har varit här. Det ligger en pump här om någon vill ha. Vilken färg? Grön. Okej, det är något. Är det någon som är medkit? Det är också något. Det ligger en grön. Åh, jag vill inte ha boogie bomb. Varför boogiebombar du dig själv? Jag vill bara skaka oss lite. Jag tar pump istället för shotgun. Men är det några i tilte då? Ja. Och klingers, de är mina. Jag kan köra. Det var förmodligen någon... Visst var det inte ni som sköt? Nej. Då kör vi ner. Då åker vagnen ner. Har ni skott? Klinger! Klinger! Klingert! Är det inte så fel? Hör ni skottens? Jaha, ni verkar vara i en fight. Eller, en fight. Fickan! Grenade launcher. Vem ska ta grenade launcher? Jag har redan en RPG. Kan någon hålla i medkit? Istället för bandage. Jag kan. Nej, vi måste springa. Oj. Jag har två medkit så det gör inget. Vi kan sen ta medkit. Om det är okej. Här är medkit och noll. Impuls där borta, hörde ni? Ja. Där, det är några som springer. Aj, de var ju bakom! Vart är ni? Han hade fem kills, jag fick... Jag har fil. Jag vill köra fil. Jag vill bli lite pro. Nu ska jag...